Välkommen. Gör man en tillbakablick i mitt liv så upptäcker man en röd tråd. Strävan efter professionalism. Det är en spikar. Det där känns inte professionellt. Här behövs en manik med någon digital vidvinkel. Prostit, du är min coolaste kompis. Och i mina jättetuffa ungdomsår fortsatte min strävan. Det här är öken. Här behövs en digital grej med professionell bildkvalitet. Först nu kan jag arbeta riktigt professionellt. Med den här digitala kameran kan jag ta bilder av mig själv och ladda direkt in i datorn och se på resultatet. Är vi i framtiden eller? Kan du hoppa upp och haja? Proffsigt.